Ja, då har vi sjösatt båten. Jag tror det är den 28 mars idag. Det finns ingen is på vattnet överhuvudtaget. Så det finns inga ursäkter. Det är bara att lägga i båten. Men idag blir det bara en kort testrunda. För att testa Zipwaken. Så det ska bli spännande. Jag kan också ta och visa lite grann hur jag gjorde med elektroniken. Jag la ju till en ny säkringscentral eftersom jag hade kört slut på säkringen. Jag kan visa hur det ser ut. Sedan original så fanns det alltså 6 stycken automatsäkringar där inbyggt i batterilådan. Men eftersom jag behövde en till så tänkte jag väl lika bra att byta säkringscentral helt och hållet. Så jag köpte en sådan där central med 12 stycken säkringar. Som jag ledde om till den. Och så la jag den under där så att det är vattenskyddat också. För det droppar gärna ner vatten när man öppnar bakluckan här. Så den ligger väldigt välskyddad där, vågar jag påstå. Så det ser ut idag. Fördela boxen har jag också lagt här bak under bakluckan, väl skyddad för vatten. Den satte jag fast med dubbelhäftande tejp bara. Det är ju ingen belastning på den, så jag tror att det kommer hålla. Men om den inte håller så är det enkelt att skruva i 2 stycken skruvar där, så att den sitter ordentligt. Tiden får utvisa om det håller eller inte. Och hit går då kontrollenhetens kabel och kablaget från de bägge interceptorerna. Så efter att ha nollställt roll och pitch så aktiverar jag autoläget. Så då tar vi en sväng och ser hur det funkar i verkligheten.